Ja, hej och välkomna till Ola Altons Ventures. Jag tänkte vi skulle mäta lite gädda och även lite lake. Får vi se om vi får något. Så det ska bli. Det är inte så jävla kallt. 2-3 grader kanske. Vattnet är jävligt kallt i alla fall. Det vet jag. Men vi får se om det händer något. Vi ska vara här ett par timmar. Får vi se. Har det gått så länge? Hej hej! En kilos lake. Så simma tillbaka, hej då! Ja, det var trevligt. Och bajsade gjorde på honom med. Jävlen bajsade på mina handskar. Ja, men snälla. Ja, det är tur att det går att tvätta handskarna i alla fall. Ja, den här är den fina den där mötten. Fan, han är ju mer gul än. Den här är nog lite halvröten tror jag. Nu är det bara ut igen. Ja, då är man inte fiskfittare längre i alla fall. Men det är bra. Han har pensionerat rätt kvickt. Nu är jävla flöt i den här där borta. För dagen så får vi, nu ger vi upp för idag, så får vi, jag hoppas ni gillar filmen, glöm inte att dela och prenumerera, så hörs vi, har det gött så länge, hej hej, glöm inte gå in på min TikTok, Crazy Fishing, eller Instagram, Joel Outdoors Adventures, så hörs vi, har det gött.